Då säger jag något väldigt kort här om kommanditbolaget som leder den här serien av filmer om associationsrätten. Kommanditbolaget är som jag sagt en form av ett handelsbolag. Och det mesta vad gäller handelsbolagsregleringen gäller också för kommanditbolaget. Och bolagets reglering finns också i då samma lag, alltså lag om handelsbolag och enkla bolag, men framförallt i tredje kapitlet. Sen så framgår det där då också att stora delar av andra kapitlet, det som alltså handlar om handelsbolag, också gäller för kommanditbolaget. Det finns vissa, och det är framförallt det här jag ska ta upp, skillnader mot handelsbolaget. Till exempel då, i kommanditbolaget finns minst en så kallad komplementär som motsvarar bolagsmannen i handelsbolaget och minst en kommanditdelägare. Två begrepp som jag kommer att prata lite om här. Och det framgår av 3.2 HBL. Kommanditdelägaren är till skillnad från komplementären, alltså bolagsmannen, enbart ansvarig för bolagets förpliktelser motsvarande det insatta kapitalet. Så en kommanditdelägare kan alltså gå in och säga att jag vill vara med i det här bolaget, jag vill vara, men jag satsar 100 000 kronor. Men allt jag kan förlora är de här 100 000 kronorna, jag kan inte förlora mer. Då är man kommanditdelägare. Men som vi sa i lektionen här om handelsbolag, och eftersom detta är en form av handelsbolag, kommanditbolaget, så är ju bolaget i sig är en juridisk person, men om bolaget inte kan infria sina skulder, till exempel sina förpliktelser, ja, då blir det bolagsmännen som får infria dem. Man har ett personligt ansvar. Kommanditdelägaren har bara ett personligt ansvar motsvarande så mycket pengar som man har satt in, så det är det man kan förlora. Sen ska det då finnas komplementär. Och det är då den bolagsman som är ansvarig för att infria resten av skulden till exempel. Som alltså har ett fullt personligt ansvar då för bolagets skulder. Så man kan säga att kommanditdelägaren tar ju mindre risk på det sättet. Inte heller då behörig att företräda bolaget mot tredje man. Det är komplementären som är det. Och inte samma rätt som komplementären till del av bolagets vinst heller, kan man säga. Ja, jag säger inget mer om kommanditbolag, väldigt kort var det här, men det mesta regleringen kring handelsbolag gäller här. Och för mig är det här en liten märklig bolagstyp. Det kanske är supervanligt, jättebra, inte vet jag, men det känns spontant för mig som att handelsbolag är kanske det vanligare utav de här. Och kanske det som är viktigare för er att känna till också. Lite kort här om kommanditbolag, men vi går inte djupare på det som sagt.